Jonas, vad är det svåraste med att göra musik? Det är att få på sig den här jackan. För fodret har släppt här. Så varannan gång får man in armen bakom och då blir det väldigt luddigt när man slår med ena handen på trumman. Men en kväll med eld, du gör ju all musiken. Ja. Hur gör du? Först så tänkte jag akustiskt. Men det är så svårt att spela alla de här grejerna själv så att då har vi hjälp här. Jag har en massa förprogrammerade loopar som nästan bara är akustiska instrument. Och sen så styr jag dem här. Och sen så lägger jag egna loopar och då har vi, vi kan använda den här, det är en Feglomot. Sen har vi den här som är en cymbal. Rainstick, den är bra att veva med så här. Den är riktigt fett på scenen. Ja, då kan man göra så där. Det var en bas. Ja. Vi hade en bas och trådtrumma. Den är fin när det lyser så här. Ja, och sen spelar vi på allt det här och sen lite skrot jag hittade. Jag stal den här där de var på att lägga fjärrvärme, men det behöver jag inte ta med på filmen. Nej, nej, gud nej. Typ så, och sen så är det då vissa grejer på den där fula digitala laptopen som vi har gömt bakom det här. Yes! Yes! Ja, det var typ det. Hej tjejen! Ja. Jag sa, nu går jag och gör en film med Jonas om musiken. Ja, och så låtsas jag hitta på ett eget språk som kallas för Fregmanhö och säger någon slags skum medeltids gycklartekno-shaman. Teknoshaman. Ja. Men vad är känslan? Alltså så här, okej, nu har vi sett liksom tekniken. Ja. Men vad är känslan? Liksom så här, att du, det är ju mycket det här timingen, alltså att du ska bygga känsla till showen. Ja. Och i det föder varandra liksom. Ja, jag tänkte då när jag satt hemma att det måste ju vara vissa partier där det är väldigt mycket som händer, fullt i ljudbilden. Så då har jag gjort som musik. Och sen så har jag brutit ner allting till passager där det inte händer så mycket. Som när de fryser med facklan så här. Mm. Då har jag olika partier som jag med en knapp på tangenten där bestämmer när de kommer. Mm. Sen så följer jag, vad heter det, koreografierna. Mm. Och börjar nu lära mig efter typ 8-9 föreställningar när de går på huk, när det ska bli tyst, när det är klart och så vidare. Och sen så försöker vi se ut som vi vet vad vi gör. Men det är ju en för, alltså i alla fall min favorit är ju facklarna. Nej, ja. De jonglerar med facklarna, de är 4 stycken. Ja, det här, då tänkte jag bara att det skulle gå fort. Och så visste jag att jag hade ett ljud med träpinnar någonstans som de bara slår hejvilt mot varandra. Så då hittar jag det ljudet och sen så föll resten på plats. Det är ganska så stressigt och bra. Men du får ju bra, publiken triggar ju fantastiskt bra på det. Du har ju 200 människor som klappar i takt till den. Det funkar. Tack för det. Men vad, just det här, teknoshaman. Ja. Var kom det ifrån liksom? Det var, alltså, var trolltrumman och en MacBook. Och ja. Sen bara slippery slope liksom. Ja, jag fick frågan om att göra musiken till den här föreställningen. Och då visste jag att vi skulle vara här, i den här fantastiska fina ruinen. Det är alltså, och vi kanske ska, ja, nu är det mitt i natten, men ja. Sankt Karin. Det är, vad heter det, ruinmonstret som glöder med ögonen där. Mm. Ja, men så att jag har skrivit bara, ville att det skulle vara suggestivt och hemligt. Så jag mässar vilt och gör besvärjelser och välsignelser på mitt gutturala pastorspråk. Men hur har det varit so far? Hur känns det liksom? Ja, det är mäktigt. Det är ju som sagt tillsammans med den här elden och halva behållningen är ju att se minerna på publiken. Hur de ryggar bak och kryper ihop och skriker och jublar. Och så det är typ något av det roligaste jag har gjort. Fan vad fett. Tack Jonas. Ja, tack för att jag får vara med.